Hörby kommun ska nu införa en integrationsplikt. Med mig för att prata mer om detta har jag då Cecilia Blad Insito som är kommunstyrelsens ordförande i Hörby kommun. Välkommen! Tack så mycket. Så kan du berätta, vad innebär den här integrationsplikten? Ja, det hela började faktiskt redan 2017 när SD Hörby och Stefan Borg la en motion. Det var innan vi styrde. Och integrationsplikten innebär väl egentligen att lika för alla i grund och botten. Det innebär att man ska göra rätt för sig för att sen också få sina rättigheter så att säga. Mm. Kan du vara lite mer konkret? Vad innebär det i praktiken det här? Ja, i praktiken innebär det faktiskt att man från dag ett man anländer till Hörby kommun ska gå med på att skriva under att man går med på att en plan, en ettårsplan kommer det troligen att bli, att man ska komma in i arbete så fort som möjligt. Mm. Det innebär också att man ska klara av sin SFI så fort som möjligt. Och det innebär att man ska gå en kurs i samhällsorientering. Jag vet att det finns på de flesta ställen, eller nästan alla har väl det redan idag. Men det ska ligga en tyngd på att det är Sveriges rikes lag som gäller över religion eller andra sekulära idéer. Mm. Så vad tror ni att Hörby kommun kan åstadkomma genom att införa en sån här integrationsplikt? Ja, vi hoppas ju att de här kraven kommer att göra att de som kommer till Hörby kommun snabbare kommer i arbete och därför också snabbare med tanke på svenska språket blir lättare en del av svenska samhället. Integrera sig helt enkelt. Mm. Så vad händer då med de som har kommit till Sverige, nyanlända och sådär? Om de inte når upp till kraven, vad är det som händer då? Ja, då blir det ju konsekvenser av det att vi tittar över bidragsdelen. De får kanske boende och annat, men det får ju nu tjänstemännen ta vidare och titta på hur vi kommer att ta det vidare. Mm. I Sverige under lång tid så har det varit svårt, eller våra politiker har inte velat ställa krav på nyanlända som kommer till vårt land. Kan det här vara en steg i rätt riktning för fler kommuner? Tror du att fler kommuner kan titta på det här och tänka att det var en bra idé? Jag hoppas naturligtvis att fler kommuner gör det. Dock måste jag ju säga att det här borde ju redan ha varit infört i hela Sverige för länge sedan. Men det här är väl i alla fall ett litet steg i rätt riktning. Mm. Nej, men det låter ju verkligen som en bra sak här. Och jag önskar er all lycka till i Hörby kommun. Tack så mycket för att du kunde vara med oss idag. Och tack för att ni tittade på Riks.